Eller hur? Det är vår symbol. Och vi urfolket. Vi har världs urfolksförening. Oj, oj, oj. Och jag är präst där också. Ja. Och vi försöker dessutom hitta nu mark för att... För det första, de här koloniägarna behöver det. Behöver mer mark. Och kommunen kommer att ge oss. Vi måste bara säga vilken mark vi vill ha nu. Allt det här är vårt. Det här... Ja, den pressen. Sidan, hela det här. Den sidan där ni har jobbat, ja, där. Ja. Och vem är ni? Jag smäger gården där. Kalvsvikgården. Ja. Okej, okay, du har eget hästgården också. Mm. Vad bra att jag träffade dig. Den sidan är också din, ja, då. Här. Ja. Vi kommer ju hästa nu om 2 veckor. På här. Ja, precis. Ska beta. De ska beta. Och den har du också. Ja. Men förr var det lite mer bevuxet. Men nu har du köpt det nu. Ja, nu ska det bli inbetat där också. Det ska sås. Först ska det plöja. Och så ska det sås in. Okej. Okay. Och vet du vem, var din kant går där? Ja, där vägen svänger upp. Ja. Fortsätt bara rätt ner i diket. Där går gränsen. Där är ditt. Ja. Men, och på andra sidan, vem äger det? Kyrkan kanske. Kyrkan. Okay. Men där på andra sidan, det är kommunen, eller? Nej, han heter Roffe på Hammarby gård. Hammarby gård? Ja, som har bortom där sen. Okej, okay. Det är också privat? Ja. Alltså. Ja. Men någonting var kommunens där? Ingenting? Allt är... Men det här är någon Janne, va? Ja, Janne Claesson. Janne Claesson, med C eller med K, eller? Du vet inte. Men han är, det är också privat mark när jag är. Men han har inte gjort någonting med det. Jo, det är en sort. Nej, nej, det är det inte. Det är gammal linne som, ja, faller där. Han tog ju aldrig det i höstas. Precis. Nej, så det kanske han har lämnat. Han har kanske lämnat det för att det ska stå bara det här året. Jag vet inte. Ja, ska åka ner lite. Hej på dig! Gud, vad roligt! Jag vill älta lite grann. Oj, vad roligt. Men så här är det, att det är nu också krigsfara. Har du hört om det? Krigsfara? Ja. Vad är det för något? Krig. Alltså krig? Ja, så staten har utlyst krigsberedskap. Nej. Krigsberedskap. Jo, i kommunerna. Det har de gjort. Ja. Och vi bara tänker på det här att runt stora städer, det finns inga matfält. Så ifall det stängs av el, så kommer ju människor bara börja äta upp varandra. Så nu är det så att länsstyrelsen har hållit nu också extraordinära möten. Om att det behöver odlas runt. Men vet du var det finns någon kommunmark eller någonting som man skulle kunna odla? Jag får låna kartor från kommunen då. Ja. Här i närheten finns inte, tycker du? Allt är privat ägt. Ja. Då kan det ju bli att de... Jag får gå in på kommunkontoret och titta vad som finns. Ja, men skulle ni kunna upplåta något stycke för det? Vi måste ju få ut hästarna på bete. Men finns det några arbetshästar? Nej. Det finns bara såna där lyxhästar numera. Mm. Så det är därför människor kommer att massdö nu. Ja. Men du kanske kan fundera lite. Hur kan jag ringa till dig? Kalvsviksgård. Och du heter? Roffe. Roffe, Kalvsviksgård. Jag hittar dig, ja, på YouTube. Ja, på Google. Ja. Tack snälla.
Det är inte så farligt. Här skulle man kunna... Dock inte nu. På justen. Det är rätt mycket att göra här. Ja, här är beverns rike. Thank you.
Väldigt fint också. Och den här eken är ännu finare. Fönstren på det här stallet var fina. På sidan. Hur menar du då? Fint så här halvrunt fönster. Ja, just det, där. Just det. Eller en fan, en gås. Mm. Ja. Nej, en mås. Men den där killen då i så fall bor i det där vita huset, eller?
Ja, precis, antagligen. Och man, ja, det borde vara det. Du känner inte honom? Nej. Okej, men de har ju webbsida, där ser man kalvsvik.com. Mm. Kom hit. Hej. Luna. Hej. Hej. Kom igen. Kom hit. Kom. Här ser vi hur långt det är till New York. Det är Anita och Roffe. Där är Anita och Roffe då, 54 meter. Ja, just det. Och så New York, Honolulu, Nynäshamn, Stockholm, Berlin. Det är bra. Ja, det är jätteroligt. Roligt. Det här är riktig idyll. Ja. Kolla, de har till och med fåren här. Ja, det är ju alpackor. Alpackor. Alpackor, hej. Och det här är ek. Nej, lönn. Lönn. Ja, vad coolt. Och de har fågelskrämmen också. Ja. Jag fattar inte riktigt vad de vill skrämma. Nej, jag tror inte att det är fågelskrämmer. Men det är väl att i och för sig när jag åker förbi bilar när det är mörkt så tänker de så här, det är folk här, vi finns, gör inbrott. Mm. Här, någon står på bron. De som vill göra inbrott, de vet att det står fågelskrämmor här. Ja, det vet man inte. Inte alla dagar. Här Luna. Den här sidan. Här. Det kommer en bil här. Ja, just det. Gå fram. Här. De har ju egen postlåda också. Ja, just det. Det var fräckt. Men det är nog för hela området. Det här. Kom. Hej. Hej. Ja, den åker bort bilen. Jag tror att det kommer en till bil här. Ja. Ja. Väldigt stark sol, va? Ja. Jag har passerat, jag har inte varit inne. Man ser inte det härifrån, men från andra sidan så lutar det lite grann. Ja. Arkitekten tog liv av sig för han användes rätt fort. Nej. Men det var ju på 1100-talet, så jag vet inte om det har kommit till någon myter efter. Det kanske inte är sant. Det kanske inte är sant. Ja, det här är ju paradisets tid när äppelträden blommar. Och hägg och äpple. Naturen står brud. Ja, det är hägg. Just det. Vad heter det på lettiska då? Eva. Eva? Ja. Med på E. Nej. Men man säger E, alltså Eva. Med I, E. Ja, I, E. Vi. Ja. I, E, A. I, E, V, A. Jaha, det är
Där bor bakom skogsdungen. Bakom skogsdungen, precis. Där bor Björn Skifs. Ja. I ett stort så här gamla prästgård. Just det. Den enda kändisen vi har. Nej, vi har väl någon. Och vad är det där för någonting? Vad är det? Ja, det är någon byggnad för fallen. Jag får in någon jordkällare. Ja, just det. Men det har ju varit byggnader här i alla tider. Innan det fanns folk här fanns också folk här. Byggnader. Så är det. Luna. Det fanns folk innan det fanns folk. Jaha. Ja. Matroten. Det är fina blommor. Och vem har den här marken? Det är privat förmodligen för han sa ju. Det här är någon storbonde som har. Nu kan man välja. Nu är vi framme nämligen. Vad bra. Jag börjar bli törstig. Så det var, har du ingenting att dricka? Mm. Va? Nej. Kanske det var det. Duvor. Brevduvor tror jag. Hörru, brevduvor tror jag. Tror du med det? Det kan hända. Kanske. Rofta kanske har sådana. De kanske har rymt. Ja. Från att skriva brev. De vill inte skriva brev. Men på fri fot. Antingen kan man gå upp den där lilla ridstigen som vi gick. Eller så tar man den här stigen som jag tänkte ta. Okej. Okay. Så här går vi. Vargklyftan. Varg, vadå? Vargklyftan. Mm. Eller jag vet inte om det kan heta Offerberg. Det finns en källa som heter Offerkällan. Ja. Lite längre bort. Och det är den gamla källan. Alltså det kan vara den här källan som de tre nornorna sitter vid Yggdrasil. Ja. Det heter en av dem. Det är tre källor då. Ena är Mimers brunn, andra är... Det heter Urds källa. Ja, det kanske är Urds källa. Ja. I alla fall en gammal offerkälla. Wow! Gud, det är gud! Wow. Oj, oj, oj! Och sen ska man gå igenom klyftan på fullmåne, men jag vet inte vilket håll. Ja. Om man går åt fel håll kanske det blir tvärtom. Ja. Man ska inte laborera med sånt, eller? Ja. Eller hur? Ja. Oj, oj, oj. Så den går du att gå igenom. Här kanske det bor grävlingar. Rävar. Ja. Kanske. Känner sig på. Oj, oj, oj. Var den cool? Väldigt häftig. Ja. Ja, det är ju gamla, det som har varit med så här offer. Jag brukade vara här när jag var liten och offra. Typ på vinter, midvinter med pappa. Och... Jasså? Och så. Då gick vi runt den här och tre gånger mot sols eller någonting. Och så ja. Kastade man så här inlagd sill. Och... Ja. Och lite så här bröd och inlagd sill och öl tror jag. Gud vad roligt. Det brukar jag inte säga. Vi var det en eller två gånger. Men jag var med i alla fall. Ja. Men han var ju bara hobby. Han var ju lite intresserad då. Testade. Testade gränserna va?
Har du filmat eller? Jag har filmat det här. Men du får ju säga det, jag får ju prata. Jag ska gå runt den. Men var är det där källan? Ja, det vet jag inte riktigt. Den är låst. Lock och låst. Vad är det för något? Jag vet inte. Mm. Avokado. Kanske. Nu står vi på Kalvsviks högsta plats. Det är uppenbart att det är ingen naturlig kant, det här 90 graders uthugget. Och här är det också väldigt rak. Ja, det är stenrös under här. Man skulle med fördel kunna rengöra den. Och plocka bort mossan. Jag är strax klar. Ja. Den blinkar då den filmar. Ja, nu har vi gjort det alla tre. Ja.